Alltså vädret är så himla instabilt nu, jag vet inte vad som händer. Det är liksom snöar, regnar, solsken och hagel om vartannat. Men det är så jävla coolt alltså. Jag tänker att vi ska försöka hitta min gamla analoga. Vilken av dem är det? Inte den här. Några av mina analoga kameror och se om jag kan få igång där igen. Var tusan har jag den då? Jag tror precis jag hittar den. I det första skåpet jag kollade i, nedstucken i en, ja. Jag tänkte väl att jag skulle skydda den lite mer än alla de andra. Så hittade jag den inte och så blev jag jättearg. Men min analoga kamera är en gammal Kodak. Som man fäller ut så här. Så hur söt! Jag har fotat med den här tidigare och framkallat bilder. Och det blev väldigt bra, förutom att jag öppnade den innan jag hade vridit tillbaka filmen korrekt. Så att det fanns liksom inget smidigt sätt att se om jag hade vridit tillbaka den. Så att jag är lite rädd för att göra samma problem igen. Men det ska inte hindra mig från att ta bilder. Det känns helt onödigt att ha den här liggande för evigt bara för att jag är osäker. Liksom, jag fick ju faktiskt fram bilder förra gången också, bara att halva rullen blev förstörd. Men halva rullen funkar ju och det blir ascoola bilder. Här är negativen. Här är till exempel den bilden jag precis visade där syrran är på Bankeryds tågstation. Och här nere ser man också att de börjar bli lite förstörda. Här har vi någon bild från någon ICA-butik tror jag. Och jag står med fötterna i sanden. Och här är jag då bakifrån. Men där, alltså det är lite coolt ändå att liksom precis där jag står så har det blivit exponerat så man ser att jag står där. Men allt annat där liksom har ljuset kommit in och börjat förstöra. Och så är resten egentligen svarta här. Och det är för att ljuset har kommit in. Jag har öppnat upp då. Till den här kameran så har jag 2 stycken olika typer av film. Så vi har färgfilm och vi har svartvit film. Båda är ISO 400. Ja, där då. Eller svartvitt på våren och så tar man färg till sommaren istället. Ja, så gör vi. Vi kör en svartvit rulle. Oh my god! Det här var så jävla länge sedan. Jag tror att jag fotade de här bilderna 2013, 2014 någonting. Det känns himla nice. Så här ser filmen ut, ihoprullat. Eller ja, ny. Ska vi se om jag minns hur man gjorde det här nu då. Det var det här. Det är där man drar fram. Fan vad är det med på? Det här var ju någonting, den här knappen, vad tusan var det? Set this film counter. Aha! And this is a 36 exposure roll of film. And we can see that this is moving here as I move that. So I've got. Jag visste att det var någonting med de här som jag höll på med. Man håller in den och så drar man den till höger. Så nollställs antalet exponeringar. Ta den så.
här nu bara. Så tar jag en bild bara för att... Nej, jag måste dra fram den så. På den svarta ringen här längst ner så har jag bländaren. Och sen så på den över den här silvriga så har jag slutartiden. Och den här spaken här längst bak, det är vart jag lägger fokus någonstans. Med den här kameran som jag har är att till skillnad från han på videon så har inte jag någon ljusmätare i min kamera, vilket innebär att jag måste ställa in mina inställningar själv utan att ha någon aning om vad jag håller på med. Jag måste liksom så här gissa efter ljuset. Om det inte var så att det finns appar som man kan ladda ner som kan tala om för en vilka inställningar man ska ha på sin kamera istället. Så jävla bra, så det måste jag göra. Light Measuring Pro. Woho! Vänta, nu ska vi se. Jävla cool. Det ser ut som en... det är typ min kamera! Oh my god, vad häftigt! Så jävla nördig kan jag inte vara, eller? För att jag köper den för 50 spänn bara för att det är typ min kamera på. Det står 1A tror jag. Ja, 1B. Oops. Det är jättefin sol där nere så att jag tänker att jag ska ta någon bild på dörren här. Oh my god. Det finns ju ingen autofokus här heller. Och man kan inte kolla på någon skärm så att jag måste så här försöka avgöra hur långt ifrån med kameran jag är från dörren nu. Fan, kan det här vara 1,20 eller? Man är ju så jävla dålig på avståndsbedömning så att bättre att vara på den säkra sidan. Oh, bra gissat Elin! 1,20! Det är helt sjukt! Vet ni en sak som är helt jävla sjuk? Det är att kameran, min analoga kamera, är borta igen. Jag fattar inte hur jag lyckats liksom lägga bort den på den korta tiden. Men ja, någonstans i huset, eller inte utanför huset där i alla fall. Och jag tycker att jag har letat överallt. Jag har till och med varit runt och städat liksom hela köket igår. Och så den är inte här för att jag har gått igenom allting. Det kan, alltså jag fattar inte hur en kamera kan försvinna. Oh my god, den jäkeln. Jag känner kanske lite att jag har problem med den här ljusmätaren som jag laddade ner innan. Och jag tycker inte att liksom nu när jag jämför. För att jag kollar inställningarna som jag har med den här kameran som jag filmar med nu. För då kan jag ju se vad jag behöver ha. Och sen så kollar jag vad den rekommenderar med appen. Och nu känns det ganska okej, men jag gjorde samma test inomhus och då blev det inte alls lika. Så att jag vet inte om jag kommer våga bara köra på appen, så det kanske är lika bra att man bara kollar inställningarna med en redan befintlig kamera om man ändå så här alltid har med sig en kamera överallt liksom. Det är väl ifall jag i så fall bara skulle vilja ha med mig den analoga och att man bara har sin mobil att förlita sig på, men ja, det känns lite tråkigt om man ska ha i bakhuvudet hela tiden att det kanske inte är korrekt det den säger. Men ja.
Okej, men jag ska försöka att inte vara så himla tråkig nu och sluta snacka om analoga kameran om det är så att du inte är så himla fotointresserad. Men vi har i alla fall fått ordning lite på verandan nu. Eller ja, här har jag ställt upp bordet i alla fall, men sen så har vi ju lite mer grejer här inne som jag inte riktigt vet vad jag ska göra med, vart grillen ska stå och så vidare. Den här tänker jag eventuellt den ska stå under till här. Eller här, det beror lite på. Jag hittade faktiskt den här lyktan här ute i den här lådan, eller vad man ska säga. Jag hade helt glömt bort att jag hade köpt den. Tog fint ju. Jag kanske ska ha den istället för en sån här vanlig. Den här har ju sett sina bättre dagar. Nej. Oh my god. Vill du ha en tröja med mig? Vad kommer jag nog låta? Första utämningen tillsammans. Jag kan läsa som första, det är skönt att se. Nej, jag är ute i trädgården. Jag håller på och ska klättra bort lite löv och sånt där. Och så bara funderade jag över liksom... jag tänkte ifall jag kan sätta på FaceTime och bara fråga dig om en grej. Ja, gör det. Ja. Ska vi se här, Elin är i trädgården. Hej Elin. Hej! Hur var du? Ja, jag mår bra. Ja, vad mysigt. Titta vad mysigt. Eller hur? Mysigt. Det ser ju jättemysigt ut, Elin. Verkligen. Och kunna sitta ute sådär. Och titta, där är vi grillen också. Men det jag skulle fråga var att jag håller på att kratta lite löv. Och då så, vad behöver jag vara rädd för liksom? För vi har ju de här väldigt torra grenarna av, som du sa. Ja, de kan du klippa ner. Jag kan det? Ja. Har du sekatör? Ja, det har jag. Ja. Alla torra grenar som sticker upp sådär, de klipper du ner så långt ner mot marken du kan. För att de där kommer upp ifrån rötterna, så det kommer upp nytt sen. Okej, vad bra. När de blir sådär gula och bruna och sånt, Ja. då är det överblommat, stendött, och då kommer det nya direkt ifrån rötterna. Okej. Vad tycker ni om det här då? Kolla, tulipaner som är sönderätna. Ja, precis. Jävla rådjurssvin. Hur sjukt att den här högen kommer bara från den här lilla delen utav rabatten. Oh my god. Så jäkla härligt att vara ute i trädgården. Precis som jag hade förväntat mig att det skulle vara också. Liksom så här att det är skönt att ha någonting att göra ute, så att man kan vara ute. Man får röra på sig, man får frisk luft utan att man måste promenera som man gör alltid, eller liksom träna och sådana saker. Så att Filip har klättrat löv och jag har fixat rabatterna runt huset. Tyckte du då? Tyckte det var skönt. Så vi ska så någon slags busktomat som ska passa bra till kruka, och så ett gäng bönor. Ja. Det ska bli intressant att se om det blir någonting uttaget. Du kan inte ha ljud. Okay. Alltså det här ska bli så jäkla spännande. Jag har aldrig sått förut, jag har inga förväntningar överhuvudtaget. Och det spelar faktiskt inte så stor roll om det blir hur det blir egentligen, utan det är mer så här grejen att man får testa, tycker jag. Det är så jäkla nice.
Gud vad spännande, tänk om det blir någonting. Så det är typ alltid min inställning. Det är inte så här att det kommer bli någonting. Tänk om det blir någonting. Så blir jag jätteglad om det kommer ett blad liksom. Om det kommer en tomat totalt så kommer jag bli nöjd. Gud vad läskigt. Åh! Drunknar. Absolut bästa stället för att fotografera grejer är definitivt i köket. Alltså här har vi ju 2 stycken fönster från varsitt håll. Och jag håller på och fotar grejer, liksom flatlays till min business just nu. Så det är mest såna här bilder där jag ska kunna klippa in fotografier i framtiden. Jag vet inte exakt vad jag ska ha för bilder, eller om jag ska ha någon text eller någonting. Men tar en massa olika bilder där jag ska kunna göra det i alla fall. Så här har vi lite rekvisita, lite så här pensel och band och pennor och sånt, så kan vara bra att ha. Lite blommor att dekorera med, analoga kameran för att den är så snygg. Olika storlekar på såna här vita papper där jag ska kopiera in bilder då. Snygga böcker, ännu mer snygga böcker. Här har jag till exempel knutit lite runt för att det kanske skulle vara schysst. Och sådär. Nu håller på att he sönder blommorna. Stackars blommorna. Oj. Det känns så sjukt att fota när klockan är 18:21. Solen håller precis på att gå ner här utanför. Och ja, jag ska väl passa på att kötta det sista. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. I've been saving you, and you save me too. Yeah, I need it, don't you need me too? 'Cause I need you. Yeah, so call me anytime that you need a favor. Call me anytime I can come and save you. God, här var ju solen så jävla cool. Jag har beställt en ny dator nu för att jag pallar inte med min längre. Jag skriker på den varje dag. Vi är vansinnig typ efter att ha suttit här 1 minut. Det är på tiden nu att jag investerar i någonting som kommer göra mig gladare och som kommer göra att allting går så mycket snabbare. Alltså jag känner bara så här, jag har typ snålat med att köpa en ny dator för att det kostar pengar, men samtidigt så kostar det mig pengar liksom i tid med en dator som jag måste sitta och vänta på hela tiden. Så att jag är så jävla taggad på att den nya datorn ska komma. Jag kan knappt vänta. Får hålla mig i skinnet i 3 veckor till i alla fall. Skulle bara klicka på bakgrundslaget där, ja.
Det var ju ganska mycket begärt faktiskt. Jävligt mycket begärt. Tack. 10 sekunder senare. Sitter och redigerar de här bilderna som jag tagit nu i alla fall. Och nu testar jag bara hur det skulle se ut om jag skulle ha ett foto inklippt på boken där. Så här såg ju bilden ut från början och sen så har jag klippt in en bild. Ganska cute. Men jag tror att jag bara kommer ha någon slags text där framöver. Ni kanske tycker att jag är jätteknäpp nu, men jag var nere och högg ved igår morse. Och det var så sabla nice ljus där nere när det så här kom in sol mellan plankorna. Så jag tänkte att jag skulle gå ner nu och hugga lite mer ved. Och så att jag skulle testa en sån här rökspray. Som, det blir inte så mycket rök, men jag tänker att om solen silar in och så kör man rök på det, då kan det bli sjukligt coolt. Men jag är lite osäker på om jag har väntat för länge med att gå ner nu så att solen står för långt åt höger. Well, we'll see. Nej, fuck! Fan! Elin. Jag måste ha tänkt helt fel. Traktor! Jag måste ha tänkt helt fel där med tiden. Jag vet inte, jag fick för att klockan var 9:30 när jag var här igår. Men det måste ha varit ett par timmar tidigare med tanke på att det är becksvart här inne nu. Ja. Jävlar! Eller hur? Då kan vi en liten tomat. Och titta där! Coolt. Och en liten tomat här. Sen så ser det ut som att det är på väg upp lite annat smått. Här. Och där. Och där. Mest där. Wow. Det är så jävla coolt att man kan plantera ett litet torrt frö som har legat i en påse. Och direkt som det kommer i jorden med all vätska och allting så bara... 3 days later. Det är en ny dag. Jag är iförd min favoritutstyrsel hemma. Mina Game of Thrones brallor, min huvtröja och mina väldigt snajdiga tofflor här. Det här är real life. Kolla vad mycket de har växt. Det är helt otroligt. Jag var tvungen att stapla upp locket för att de inte skulle slå i taket. Crazy! En av dem blev redan så stor för några dagar sedan, så fick plantera om den först. Den heter Herbert den store. Han var större än de andra barnen. Böna. Plötsligt så har den blad, rötter och skälk. Vi ska göra hål i den med botten, det glömde jag. Fan. Kartonger? Ja.
Knivjöns. Där ligger Ragnar. Jag tycker kurviga tjejerna. Hönaböna. Här har vi slingriga Stina. Ranglige Ragnar. Ja, lite är det faktiskt. Vi har Knivjöns. Vi har Styve Stefan. Lundberit. Och Hönaböna. De här får vara kvar för de har inte riktigt växt till sig ännu. Och tomaterna kommer vara kvar rätt länge. Jag sitter här och kollar ut genom fönstret. Jag och Filip har precis varit på en promenad. Det var typ så här 16-17 grader ute, vindstilla. Och så kände jag bara att jag måste jobba kvar. Liksom jag har massa grejer som jag måste göra bara så här. Samtidigt så har jag haft världens sämsta arbetsdag. Typ att jag känner bara att jag har lyckats prestera någonting idag i alla fall. Och jag känner nu efter lunch också, efter lunch klockan är 23 ser jag nu. Jag bara känner att jag tror inte att jag kommer kunna så här pressa ur mig någonting nu. Jag är alldeles för trött och seg och vill bara ut härifrån. Och jag är en väldigt förespråkare av att så här, ja men i och med att jag jobbar hemifrån och har möjlighet att göra det så förespråkar jag väldigt mycket att man ska så här känna efter sin energi och så här, när jag har jättemycket energi så ska jag passa på och liksom kötta och då kan jag så här jobba längre än vanlig arbetstid bara för att jag har sånt jävla flow. Men sen också så kompenserar jag då genom att ha såna här dagar när det inte funkar överhuvudtaget och allting är så extremt jävla motigt. Och att då bara slänga in handduken och bara, det är ingen idé att du sitter här och tragglar med någonting som ändå inte... Ja, men så här, nu är det lite som att jag skulle spendera 8 timmar med någonting som när jag har flow så skulle det ta typ 1 timme. Det är inte värt. Så jag funderar nu på om jag kanske ska gå ut och sätta mig ute på verandan och måla lite. Fast det är inte så här, jag ska inte känna så här prestationsaktigt. Jag vill bara så här testa runt lite med färger. Kanske faktiskt ta fram mina akvarellfärger. Det går liksom inte ens att beskriva hur underbart det var att sitta här. Alltså, jag är så glad det gick från det där tråkiga ångestskrivbordet. Jag sitter och försöker bara testa och göra lite blad. Försöka, så här, det var så himla länge sedan som jag målade akvarell sist. Så att jag måste så här, lära känna penseln och färgerna, hur de fungerar. Så att spontana blad på papper har jag gjort nu. Och nu börjar jag känna lite att det kliar i fingrarna och jag vill göra någonting mer. Någonting som känns lite mer än bara kladdekladd. Och jag har ju varit inne på Shada Campbells YouTube-kanal och Insta så himla mycket. Och hon är så satans duktig på det här med att liksom måla akvarell och blommor och sånt överlag. Så att nu funderar jag på om jag ska så här, testa att göra någonting, härma henne lite.
För att lära mig liksom hur jag ska göra. Hur liksom former ser ut på blommor och sånt där. Alltså I'm dying, hon är så jävla duktig. Direkt någon Shada Campbell, men alltså planen var ju att jag skulle göra blommor som jag inte behövde fylla i, men det här ser ju katastrof ut. Så det slutade med att jag fyllde i, och då ser det precis ut som när jag färglägger med alltså mina vanliga, de här pennorna. Och det är inte riktigt det som är meningen, man vill ju att man ska få den här akvarellkänslan. Men jag har en del att öva på så att säga. Det blir till och med nästan bättre när jag bara improviserar istället för att försöka efterlikna någonting som jag inte har riktigt känsla för. Ja. Vilket bättre avslut på den här vloggen nu än att jag har fotat klart den här filmen i den här kameran och ska skicka in den, så får vi väl se i nästa vlogg eller vloggen efter, jag vet inte, det var ganska lång leveranstid på det här. Så vi får se hur bilderna blev. Oh my god, nu ska jag bara inte göra som förra gången när jag förstörde filmen. Vi måste kolla på han, den här snubben. Okej, olden guy, nu kör vi. And this was a long roll of film, but we're not going to wind all that in there. So I'm going to push the rewind button here, and now I can wind it back into that cartridge with this knob over here, and we can know that it's winding back in because we see the little dot on this knob down here rotating, so we know that that's working. Ser ni där? Snurrar den. Hur vet jag att den är klar då? Det var det här jag failade på, att jag inte visste när den var tillbaka. Jag kan ju sitta här i 38 timmar. Jag vill att den ska typ... Undrar om den hoppar upp. Nu, där. Nu slutar den! Åh herre min gud, vad skönt. Jag har en film som är färdigfotad. Alla bilder, alla 36 bilder på den här lilla kameran från, vad var det nu? Från slutet av 50-talet är den. Nästa steg i den här analoga processen är att jag ska skicka in den här filmen då till ett labb som ska framkalla den. Och man kan både framkalla själva liksom negativen som jag visade i början på videon, och man kan framkalla negativ och att de skannar in bilderna. De kan också alltså printa ut dem så man får kopior och sånt där. Men jag kommer bara skicka in den här för att få negativen. Sen kommer jag skanna in dem själv och hålla på, för jag tycker att det är så himla kul. Och det som man måste göra då för att kunna skicka in de här, det är att man måste beställa fotopåsar. Så det är lite jävligt att jag inte gjorde det med en gång, så att jag inte kan skicka in den här med en gång. Men ja, typical me och bara, det tar vi sen. Jag har inte testat den här tjänsten nu, så jag kan inte säga att det är bra. Men jag ska beställa från Qpix, eller jag har beställt nu. Så man kan beställa filmpåse. Amen. Men mer om det i en kommande video om ni är intresserade av det jag vill säga. Ni kanske bara känner att gud vad tråkigt med analog fotografering, Elin, alltså snälla snark. Då får ni gärna säga det. Nej, men alltså så här, kommentera ifall det är så att ni skulle vilja ha en fortsättningsfilm på hur det fungerar, eller om ni bara vill se resultatet och inte är så intresserade av själva, ja, ni är med. Kommentera så att jag vet, för att det är så himla, alltså jag vet ju att ni älskar typ inredning och pyssel och vardagsgrejer. Det här känns lite som, ja men analog fotografering känns lite så här osäker mark. Jag har ingen aning, det kanske är skittråkigt eller så här jättekul, jag vet inte. Let me know. Hur som helst, jag ska avsluta den här vloggen. Längsta vloggen jag någonsin gjort tror jag. Vad tycker ni om det då?
Vi ses förhoppningsvis snart igen i alla fall och ha det så himla bra hemma. Hej då!